Varmt välkomna till andra avsnittet av ORU Talks live. Här så ska vi prata om ja, lite olika verksamheter som finns på Örebro universitets alldeles egna innovationsarena. Idag ska vi snacka om entreprenörskap och bedrägerier, eller ja, nästan i alla fall. Och jag har med mig lite gäster som ska få hjälpa mig att prata och diskutera om detta. Jag har med mig Jens och Lisa som är grundare av Securifyd Och så har jag med mig Fredrik som är VD på Inkubera. Så jag tänker vi kör en liten presentationsrunda, till att börja med. Vi börjar här. Hej, Fredrik Stenman heter jag, VD och ansvarig för verksamheten på Inkubera i Örebro. Välkommen hit. Tackar. Ja, Jens Björkander, en av grundarna till Securified och jobbar mest med tekniken. Och Lisa Hasselgren, grundare och VD för företaget Securified. Varmt välkomna, superkul att ha er här. Mitt namn är Kisa Nordström och jag är student här på Örebro Universitet, och det är jag som kommer vara programledare idag. Så Jag tänker lite att vi ska börja med att prata om Inkubera. Det är ju faktiskt ägt av Örebro Universitets holdingbolag. Till och med. stämmer bra, ägs av holdingbolaget till 100 och finansieras till, av även av några andra aktörer, regionen, Örebro kommun, Kaskoga kommun och VINova. Ja, men vad är Inkubera? Vill du berätta mer? Ja, men Inkubera är ju en företagsinkubator för innovativa startups och scaleups. Vi är en företeelse som finns i hela landet, i alla större städer. I de jättestora städerna finns det flera och i de mellanstora finns det en eller två, som här i Örebro, där det finns en. Vi är regionalt fokuserade, så vi jobbar med case och företag från hela regionen och har kontor här i Örebro. Fantastiskt. Det är ju så häftigt. Jag tänker bara för att förtydliga för den som lyssnar. Vad är skillnaden på startup och vad är skillnaden på scale-up? Ja, en startup eh, definieras som eh, max fem år gammal, kan man säga. Och, eh, det här är liksom i, nationellt i hela landet och det är ett sätt att hålla ordning på, vad en startup är, en scale -up. och en scaleup. En scale-up i vår <coughs> definitionsvärld har kanske fem, sex anställda och minst tio miljoner i omsättning. Eh, så. Väldigt tydlig och bra förklaring på de begreppen har vi med oss det. Tänkte bara säga det att är det någon som har en fråga eller så, som sitter och lyssnar nu, så är det jättevarmt välkommen att ställa det i chatten. Men jag tänker att du ska få berätta lite. Du pratade om att ni är ja regionala. Hur innovativt är Örebro Region? Finns det väldigt många här som är... Ja, men vi, jag tycker att det är ganska bra läge ändå. Vi är en ganska ung region i de här sammanhangen. Vi har inte jättestark teknisk, och naturvetenskaplig bakgrund, från forskningsuniversitetet, vilket kanske liksom KTH och Chalmers som Chalmers har, eller Umeå, som har lite, annat, liksom, lite andra förutsättningar. Så, men, men jag tycker att det är bra läge. Vi bygger den här miljön. Vi har eh, rätt mycket inte fokus, utan vi har mycket upptagning från mjukvaru-software-området. Så att nästan alla av våra case har någon typ av SAS lösning eller mjukvarubaserad del i sin affärsmodell. Mm -hmm. så, så det kan man väl säga något, som är liksom lite framträdande. Så, och tänker man lite på vad Örebro är och bakgrunden, och var vi kommer ifrån och jämför med lite andra regioner, så ser man att Örebro är ju liksom en handels och servicestad. Det är inte alls samma stuk som i Västerås, eller liksom upp på Dalarna, eller Gävle norrut. Så, och det präglar ju liksom vilka typer av case och bolag vi har. Ja, men precis. Tänkte komma till det. Vad, om man ska satsa på ett, att börja och starta ett företag, vilken bransch är det som gäller? Har du något tips? Ja, men då ska man nog börja där man tycker att man hittar lite energi, och tycker det är roligt. Väldigt så, bra sagt. Så, snarare att man ska liksom, äh, men nu ska jag fokusera på bioteknik. Så, mm. eller, för att nästan alla kommer liksom ifrån där man, där man är. Så. Och Securifid är ju ett jättebra exempel. Det är en mjukvarubaserad lösning. De har identifierat problemet eller utmaningen på egen hand, där de är. så. Det är inte liksom, eh, någon nanoteknik eller någon så här super high tech i botten. Däremot så är det liksom en väldigt spännande affärsmodell, som, som har stor potential. Så att eh, ni är liksom ett bra representation för typiskt eh, liksom bolag i inkubatorn. Ja och mer kommer vi att prata om det alldeles strax, så att vi verkligen får reda på vad det <kör> pratar om kring Securifid. Men jag tänker lite på om man vill komma i kontakt med er, eller vad, du pratar om att ja, man behöver kanske brinna för sitt ämne, men räcker det att bara brinna för någonting och sen, hej här är jag, jag tycker om eh, det här? Så, nej, men det är klart, det är lite andra saker som behövs också. Och kontakt, inkubera.se. Det finns kontaktuppgifter till mig och mina kollegor. Så det är bara att höra av sig efter det. Så, och, eh, liksom, har man en idé som man tror liksom har lite innovativ höjd, så hör av, hör av er till oss. Jag finns alltid tillgänglig på samtal. hade ett intressant möte i morse med en ja, lite mer uppfinnaorienterad affärsidé. Så hade han tagit med sig sin granne, som var lite mer businessorienterad. Så det var ett jättespännande samtal. Så, nu, passar vi dem vidare till Alme och sen så kanske de kommer tillbaka. Vad spännande. Så, ja, så att, och Då kan man säga så en inkubator är ju typ ett litet växthus. Mm. Man liksom växer till sig i det här inkubatorshuset, för att man får näring, bra syre och liksom lite extra energi. Och det gör att de här annorlunda, udda, lite svårare affärsmodellerna har större chans att överleva. Det är ju en jättebra stöttning att få om man då går via EpoE Inkubera. Ni har ju lite olika utvecklingsprogram och jag tänker att det är kanske där, ja, men de olika företagen får sin näring, men vill du berätta om de olika utvecklingsprogrammen? Hur fungerar det? Ja, men, tre stycken program. Prepare-programmet, starta-programmet och Scala-programmet. programmet Prepare-programmet är liksom till för de, som kanske inte har startat bolag ännu, däremot har en affärsidé, som de har börjat kolla lite med på marknaden. Så, gjort vissa liksom valideringar, eller liksom kontroller eller checkar och vill satsa på att ta den här vidare framåt. Så preparet-programmet är i två varianter. Ett snabbspår för de entreprenörer, som har gjort en resa tidigare, lite mer rutinerade och gruppprogrammet som är för nya entreprenörer. Och Vi startar årets gruppprogram på tisdag, med fem väldigt olika case. Gud, vad spännande. Bli, ja, det ska bli jätteroligt att få vara med och följa dem och stötta dem. Starta programmet då, max fem år gamla, innovativ höjd på affärsidén eller affärsmodellen och sen då scala programmet. Det man kan säga om vad vi gör, så, så stöttar vi med olika insatser. Vi har en affärscoach, som följer bolaget över tid. Vi kan hjälpa till att förbereda för kapitalförsörjningsinsatser. Det kan handla om att söka bidrag, söka lån, Ta in investerare, aktieägaravtal, värdera bolag, allt som har med det att göra. IP, patentområdet, jätte, jätteviktigt och liksom säkerställa att säkerställa att man har tagit hand om sina immateriella rättigheter korrekt. Säljet, hur funkar det? Har man bra koll på det? Behöver man stöttning i säljprocessen? Behöver man hjälp med sälj? Behöver man träna? Eh, teknikområdet, kan det vara så? Vissa entreprenörer är asduktiga på sälj, men har inte riktigt bra koll på tekniken och vissa är tvärtom. Svinduktiga tekniker, men får inte till det med säljet. Så det är liksom lite olika. Ja, men Perfekt. Man kan ju inte vara bra på allt. Och Det låter som att ni har flera händer att sträcka ut ifall det behövs. Det stämmer. Och ni på göra. ni var ju faktiskt med och anordnade med Sveriges största innovationstävling. Skapa priset, ja. Mm, mm. Precis. Ja, men Vi har ju fått äran nu under det här andra året, som vi gör det. Och det är en nationell tävling, där varje region vaskar fram en kandidat, som är regionsvinnare för skaparpriset och en för talangpriset. Mm. Så, så det tycker vi passar liksom vår verksamhet och vårt uppdrag, så det är därför vi har tagit hand om det. Superkul och att, amen, att den får vara med och verkligen liksom växa här också. Och vinnaren av skaparpriset, vilka var det? Det var vi, Ja, Ja, precis. Och vad är Securified? Ja, vi är ett bolag som vi skapar säkra samtal och syftet är att två parter ska kunna styrka sin identitet i ett telefonsamtal. Och, eh, bakgrunden det handlar ju om att vi vill förebygga, så att inte bedragare kan ringa upp en person och eh, få information, som de egentligen inte har rätt till, utan man ska kunna styrka sin identitet, innan man lämnar ifrån sig uppgifter. Få den andra personens identitet styrkt och styrka sin egen. Mm. Det är ju verkligen så viktigt i dagens samhälle. Jag har ju själv jobbat på bank med bedrägerier, och då verkligen fått de här madrumssamtalen när de ringer in och bara, jag har blivit av med så här mycket pengar. Mm. Varför? Hur Hur gör jag nu? Så att om den personen bara hade kunnat veta vem som var på andra sidan, att det faktiskt inte var banken som ringde och bad dem föra över de här pengarna, så hade vi ju kunnat skona så många människor från det här. Mm. Mm. Så det känns som, verkligen som en viktig grej på marknaden att ha. Ja, vi tycker Va? det. Ja, verkligen. Men hur kom ni in på det spåret från första början? Nej, men både Jens och jag har, lite som Fredrik var inne på, vi har en bakgrund inom it-branschen sen tidigare, så det ligger ju nära oss. Då. Eh, men orsaken till den här idén var att jag blev vittne till ett stort slagsmål, för ett och ett halvt år sen. Eh, I samband med det här så fotade och filmade jag det här bråket. Och efteråt så blir jag uppringd av inget uppringnings-id. Då är det en väldigt ung man som uppger sig för att vara polis, och vill se de här filmerna och korten som jag hade tagit. Och Jag fick en dålig känsla och fundera på, är det här verkligen polisen, eller är det bråkstakarna, som ringer till mig, som faktiskt mm. såg att jag filmade? Och Först när den här polisen kunde blinka med ljusen på sin polisbil, så kände jag att okej, okay, nu vet jag att jag pratar med en polis. Och eh, Efter det här samtalet när jag går hem, så tänker jag att det här är en känsla jag har haft förut, att jag är osäker på vem jag pratar med. Så då ringer jag till Jens, som jag är kollega med sedan tidigare, just inom it-branschen och säger, du Jens, jag har en ny affärsidé här. Och då bara han blir blinka med billjusen utanför huset? Exakt. exakt. <laughs> och fråga, är du på Jens? Ja, men det är väl klart att jag är. Mm. Och där börjar vi. Så häftigt verkligen. Mm. Och det är ju precis som du säger, det är ju, man kan ju inte alltid vara en fysisk person och bekräfta att här är jag, utan Somtal. Det sker ju världen över. Det kanske mm. blir internationellt det här. Blir ju... Det finns många förhoppningar, verkligen. Jag tänker lite på, hur ser den ut idag? Hur funkar den praktiskt? Jens, vad säger du? Ja, alltså idag, ifall någon kontaktar mig, så kan jag be dem att de identifierar sig till oss. Har de då tjänsten, så kan de först identifiera sig till oss, till vår app och då får man meddelande, till exempel att du ringer från universitetet, så står det i appen att det är du och du tillhör universitetet. Och Om du vill veta att jag är ja, då kan jag motidentifiera mig mot dig, med antingen ett bank-id, eller ifall jag är i ett företag, som, har samma, som är med i tjänsten, då kan jag identifiera mig som Securify. Till exempel. Jag förstår. Och Om ni tänker framöver, om ni har fått måla upp en liten drömbild, vill ni att den ska fortsätta se ut att det ska vara i appform, eller hur vill ni att den ska se ut? Ja, men det tror jag. Vi har ju, man kan säga att vi har den i två former. Vi har den i en app idag och den kommer ju definitivt privatpersonerna använda och också företag, som har liksom mobila eh, arbetssätt. Men, men sen kan vi också integrera den med företagens eh, interna system. Det kan vara telefonilösning till exempel. Och där tror vi ju att företagen vill integrera den här tjänsten med sina befintliga system, så att det ska gå väldigt enkelt att kunna skicka vägen identifiering. Det får inte vara krångligt, för det här är ett nytt beteende, att man ska styrka sin identitet innan man börjar lämna ifrån sig information. Och det är klart att det krävs en aktiv handling, för att kunna skicka en identifiering, men det måste vara väldigt enkelt. Ja, nej men verkligen. Bara det att det blir ju så mycket mer digitalt. Att inte gå fram till någon och liksom, går du på stan och någon frågar dig om pengar, Nej, men kände inte du igen den personen, då skulle du ju aldrig ta fram din legitimation. Du bara, jo, det är jag och det här är mitt bankkort. Mm, nej. Så att det är ju verkligen så viktigt att få den grunden, det grundtänket, så att mm. man då förstår att man faktiskt behöver detta, för verkligen. att ja, men, skona sig själv och skona andra på flera sätt. Vad skulle jag säga har varit mest krävande med er resa hittills? Jag kan få vara sitt att säga, tänkte jag säga. Ja, Vilken bra fråga. Det man kan säga är att ta någonting från en idé till en produkt, det kräver väldigt mycket mer än vad i alla fall vi trodde. Det tar tid, det kostar väldigt mycket pengar. Och det är ju inte en spikrak resa, utan det är upp som en sol och ner som en pannkaka och det får man jobba med. Mm. Men det är väldigt, väldigt roligt. Men visst, det kräver mycket, både från dig som person, kanske din familj, som behöver stötta dig i att du bedriver ett företag, för det innebär ju mycket jobb. Ja. Det krävs kraft på flera sätt. Ja, och jag instämmer. Det är mycket upp och ner. Och man måste vara snabb och tåla att det är olika från dag till dag. Jag mm. mm. förstår. Och om vi vänder på det, vad har det varit det bästa hittills? Det samma sak. Det är att man inte gör samma sak varje dag. Och ena dagen så sitter man och funderar på hur man ska designa en knapp. Till nästa dag så sitter man och pratar med ett jättestort investmentbolag, som man ska kunna jättemycket gällande investeringar och pengar. och allt sånt här. Så, Ja, det växlar. Nej, men det skänker ju otroligt mycket glädje. Dels att man gör någonting som man, som man brinner så mycket för. Och det som jag sa, att ta någonting från idé till produkt. Det är ju en härlig känsla, att man lyckas med det. Jag förstår det. var med från början och liksom det, här, det här är det jag, mm. eller vi snarare, har mm. löst och tagit fram. Men hur såg er kontakt ut med Inkubera? Var det liksom en självklar väg att gå, eller hur började ni? Hittade ni varandra, om vi säger så? Jag tyckte Fredrik förklarade det bra alldeles nyss. Vi, gick, vi hade ju då startat ett företag gemensamt tidigare, och hade lite kontroll på hur man startar ett aktiebolag, och de här grundläggande delarna. Men när vi då skulle starta Securify, så var det ju lite andra delar, som vi inte hade koll på. Vi, har ju inte kunnat, vi är inte utvecklare och vi behövde ju hjälp av utvecklare, för att ta fram den här tjänsten, bland annat. Så vi gick till Almi i Örebro och då hänvisade Almi oss ganska snabbt till Inkubera och sa att ni, ni behöver ta kontakt med Inkubera. Så där finns ju ett, ett tydligt samarbete. Mm. Och det, det måste jag säga, det är det bästa som hade kunnat hända oss, för det har hjälpt oss så otroligt mycket. Och det här växthuset, som du pratar om Fredrik, det har ju verkligen varit så. Man får näring, man får enormt mycket syre, och kraft, och energi och boost, och våga liksom tro på sig själv, och att vi ska verkligen göra det här nu. Nu är det på riktigt. Gud vad härligt. Det här ska ni ju verkligen ta åt er, alla på Inkubera. Mm. Verkligen. Men jag tänker vi går lite varvet runt, om vi bara tänker, vad krävs av en person, för att den ska kunna bli entreprenör? Vad, vad tänker ni? Vad är det för ord som ploppar upp? eller Vad vill ni göra för liksom tankar? Vill du börja, Fredrik? Ja, men jag tänker att det är någon sorts kombination av mod, och styrka och lite naivitet också. Så att, man liksom, att man vill och vågar och inte tänker på att, hur svårt det är och vad är det för problem som dyker upp och så. Så, så att det behövs ju alla tre parter. Mm. Så, jag kan börja där, så kan vi cirkla tillbaka sen kanske. Ja, men precis. Vad säger du, Jens? Ja, men jag tänkte säga att våga är det första, och sen hade jag inte ens tänkt på naiviteten, men det är nog bra. Det är nog bra att man inte riktigt vet vilka, vad man måste göra, för att ta sig framåt, men det, det är bara roligt. Som mm, att man inte begränsar sig själv från början. Ja, mm. jag förstår, liksom. ja nej Jag instämmer. Ja. Det är bara att köra på. Det är att vara lite modig och kanske lite galen emellanåt, för man kan ju klart man fundera på, hur tänkte jag? Hur ska vi ro det här i hamn? Men ja. Så, sen tror jag att det finns lite andra komponenter i liksom det här. Jag tror att det finns en, en tillfredsställelse av att vara med i något, tillsammans med några, liksom från början eller precis från början, eller direkt efter starten eller så, och göra liksom en resa tillsammans. Mm. Så, och, den är liksom, eh, och jag vet inte vad det är i det, som gör att människor vill det, men jag, jag tror att det finns en kraft i att vilja göra den resan, tillsammans med andra. Mm. Men Det var ju lite som när du sa Lisa, att ibland ligger man platt som en pannkaka. Då kan det vara bra om den andra är liksom bra på att steka, och liksom kan fortsätta vidare mm. och liksom verkligen ta nästa steg. Så man lyfter varandra, när den ena trillar, så mm. är den andra och hjälper till. Och där är ju coachandet från Inkubera ovärderligt. För de coacherna har ju gått igenom det här flera gånger. De, de ser ju mönstret och vet vad man behöver i de här situationerna, när man hamnar där kan ta som exempel, när vi kom till Inkubera, så, eh, man ska ju vara försiktig med sina affärsidéer, och inte berätta om dem på stan, så att någon annan kan sno dem. Och när vi kom till Inkubera, vi vågade knappt säga att Inkubera, vad det var för idéer vi hade, för vi tänkte att, tänk om någon skulle ta det här från oss. Ja. Och där har ju vår coach då, som heter Mattias, som har varit fantastiskt bra för oss, han har verkligen sagt till oss, att det är bara att köra nu. Ni kan inte hålla det här hemligt, för håller ni det hemligt, då kommer ni aldrig komma ut på marknaden, så kör nu. Så det lärde vi oss väldigt mycket av. Det, det är det första minnet, måste jag säga, av när vi träffar vår coach. Mm. Kör. Ta det här vad seget. Väntar ni på? Det är liksom, mm. Nu kastar vi ut det. Mm. <laughs> Så häftigt. Men vad skulle ni säga? Ni kände ju ändå varandra sedan innan. Är det något, nu bara, skulle ni tipsa, ta, ta en kompis, nu liksom löser vi det här tillsammans, eller är det vad säger ni? Ja, absolut. Det är, man brukar säga att vara egenföretagare eller företagare är väldigt ensamt. Och, kan man vara två och det funkar, då, då är det kanon, måste jag säga? Det är nog inte helt fel att ha känt och klämt lite på varandra, innan man ger sig in i något sånt här, eftersom det ändå är ganska krävande. Och eh, Det finns nog olika kombinationer, som är väldigt bra, men i, i mitt och Jens fall, så jag är ju mer den här utåtriktande med energi och sprudlar, medan Jens är mer en lugn, och trygg och efterbetänksam person. Och för vårt samarbete så är det en perfect match. Men det betyder inte att det behöver vara så för någon annan, utan då kanske man kan vara mer lika. Men för oss har det varit väldigt bra att vi är på det här sättet, att vi är olika. Teamen är ju centrala i de här satsningarna, för att det är liksom mm. det man satsar på. och Jag tror ni hade en bra setup här. Det är två olika personligheter, olika förmågor och egenskaper. Och det, är liksom så, det är så vi ser på teamutvecklingen och teambyggandet. Och det är inte att vi har hittat på det. Vi ser ju, liksom tittar på forskning, och hur andra, andra miljöer gör. Så, så det är liksom en kombination. och Det är bra att man är lite prövad sedan innan, att man kanske har varit med om någonting, eller, Mm. jobbat ihop innan, så teamet är otroligt, otroligt viktigt. Så, Det brukar slängas med sådana här begrepp eller floskler, som så här en, hellre en, ett a klass team på en B-klassidé, än tvärtom. Mm. Så, det är liksom mm. för att det är ändå någon som ska exekvera och göra det här, och, och då kan du ha hur bra idé som helst. Har du inte rätt personer, så blir det i alla fall ingenting. Nej, det ligger verkligen något i det, mm. verkligen. Men tänker vi prata lite om alltså affärsidéer, det är något man behöver ha, men för någon som bara, affärsidé, det låter jätteläskigt. Vad, liksom, vad ska jag göra, hur ska jag tänka? Det är alldeles för komplext. Vad skulle ni säga till den här personen, som försöker liksom, rodda i sina egna tankar? Har du någonting? Jag är som sagt lite mer åt det tekniska och undersökande, och eh, kollar, sonderar marknaden. Kan man göra något bättre än någon annan gör? Vi mm. Vi sonderade marknaden det var ingen som gjorde det vi ville göra. Och då kan inte vi göra det? Jag, ja, och jag tror att många gånger tänker att man ska starta något eget, att det är komplext och komplicerat och det ska vara jättenytt. Och det är lite mm. som Fredrik var inne på, det vi gör är inte tekniskt något nytt, utan vi har paketerat en lösning, som inte har funnits sedan tidigare. Så om man går där man brinner för, där man är intresserad, man, man kanske saknar någonting. Något som man själv skulle vilja ha, Ja, men Varför inte göra det till din affärsidé då? då? Och det är ju absolut inte de mest komplicerade och svåra uppfinningarna, eller idéerna, som blir de bästa företagen, utan det kan lika gärna vara de enkla. Och Som Jens säger, det kanske finns något som man kan göra lite bättre. Mm. Mm. Hitta lite lösa trådar och koppla mm. samman. Mm. Håller du med, Fredrik? Ja, men jag tror det är med. Och då är det så här, nu blir ju den här inkuberade världen liksom lite smal, eftersom det handlar om innovationshöjd och innovativa startups och så. Men innovationshöjd handlar inte bara om liksom en teknik eller någon ny typ av molekylsammansättning. Eller så. Det kan handla om en ny typ av affärsmodell. Så. Jag brukar ta Linas matkasse som ett ganska bra exempel. Det är inte någon superteknik bakom den. Det är e-handel, det är utkörning av grejer, packa matkassar. Så. Men de har liksom kombinerat det till, till någonting som ingen annan har gjort. Och Då blir det liksom en innovativ eh, affärsmodell, affärssatsning. Så. Så, men tillbaka till när man liksom nu håller på fundera. funderar. Jag har mm. en idé. Det är något man liksom, som är lite flyktigt, man inte får ordning på. Så, så här, prova och berätta för en kompis bara. Så, snabb pitch. Så mm. ja, men precis, säg det högt. Säg det högt. Landa då kommer man, ja. kom man på grejer. Eller så kommer man på grejer. Så här kan jag inte tänka. Okej, då får tänka om. Och så bara, vem ska köpa den? Vem ska använda den? Så. Finns det någon marknad? Ja, jag tror det. Jaha, vet du det? Ja, men jag har läst lite artiklar. Så, det finns alltid någonting där och så får man liksom jobba vidare, borra lite i det där. Men det är jättebra att ha lite frågor man kan ställa sig, för att liksom leta efter sina egna svar. och Sen då kan man liksom bena ut det på ett annat plan, men börja med en grund i alla fall. Och kan... Ge inte upp efter första nejet bara. Det tror jag är jätteviktigt. Mm. Nej, och sen tror jag, det var ju lite så som vi gjorde, när jag då kom på den här idén, och tänkte, Men gud, det här måste kunna gå lösas. Varför kan inte företagen identifiera sig mot oss? Jag vill ha det. Och Jens är mer teknisk än vad jag är, så då, då kommer Jens tekniska infallsvinklar, och, sitter och, och, tar och så sitter han och klurar, och säger, kanske skulle kunna göra någonting på det här sättet. Det är ju superbra. Ja. Alla ser det på olika sätt och med olika ögon. Ja men verkligen. Så gör som Fredrik säger, fråga en kompis. Ja, men precis. Det kan, kan ju vara bra då att ha någon, som faktiskt får den att säga liksom affärsidén högt sen, när man kommer till rätt person. Som du pratar om, att inte våga säga det högt alls. Mm. Så man precis. säger till rätt kompis. Det är verkligen hemligt. Ja. Men du har ju ändå varit med på många olika entreprenörers resa. Jag tänker, ser du någon skillnad på en entreprenör, som, men, sedan några år tillbaka och hur du tror det kommer vara i framtiden? Jag tror kanske liksom typen av bolag, som startas annorlunda, mm. att det är det här hållbarhetsfokuset och att vilja liksom göra saker lite bättre, än, än vad det har varit. Det tror jag, det, det tror jag liksom ligger i hur, hur människor nu tänker. Och Det är också så att finansiering och andra stöd går, riktar sig mer mot det. Så det tror jag kan vara en trend. Mm. Så, men sen, och Vi har provat lite olika varianter. Vi har haft så branschcoacher, specialister, och men det kommer tillbaka till liksom affären, marknaden, kunden, vilja sälja, vilja kontakta. så Har man, har man liksom det drivet, då, det, det, den typen av liksom entreprenör, den har alltid funnits och kommer alltid finnas. Och En del av dem är ju intraprenörer. och jobbar i stora företag, eller på Skatteverket eller andra ställen och utvecklar de verksamheterna. och En del jobbar så här som i startups. Så, men det här drivet att liksom, man måste liksom våga fråga och, Få tre nej för att få ett halv ja och så ja, går man vidare där. Och så får man tio nej och ett ja och så går man vidare där. Så det där liksom, mm. lite så här obruten kraft på något sätt att fortsätta. Man får ladda väldigt mycket på det här jaet man får, eller bara halv och verkligen ta med sig mm. det. Det ska man ju fira. Det ska man. Man är inte liksom fundera så mycket på de där tio nejen. Det, är jaet som man tar. det finns alltid något att fira helt enkelt. Mm. <laughs> verkligen så. Jag tänker vi ska avrunda lite här, men om men en student på Örebro universitet eller någon forskare eller så, vill komma i kontakt med egentligen alla er på olika sätt. Hur når man er? LinkedIn, eh, Securifys hemsida. Mm. Eh, det är bara att höra av er. Vi bidrar gärna om vi kan. Mm. Jättekul. Och hur kommer man i kontakt med Inkupera? Ja, men såklart hemsidan och jag finns också på LinkedIn, så att, eh, det är bara att höra av sig på bästa sätt. Sen finns det ett bra innovationskontor här på universitetet. Mm. Så som forskare och studenter har fri access till? Ja, men precis, det finns väldigt mycket möjligheter just på Örebro universitet, för att komma i kontakt med alla möjliga, när det kommer till entreprenörskap. Verkligen. Och Sen måste jag få lä lägga till, Absolut. man behöver inte vara 20 heller, för att starta ett företag. Jag startade mitt första företag, när jag var 44, så det går att vara äldre och starta företag också. Det är ganska viktigt att komma ihåg faktiskt. Verkligen. <laughs> Superbra att du sa det Lisa. Men jag tänker att vi sammanfattar lite här, för egentligen så skulle jag säga att det som faktiskt har genomsyrat hela vårt samtal är det här att våga, och att ha driv och vilja, så att verkligen liksom komma in i det här, våga köra, våga testa sig fram. Ta inte nej, glöm bort det där nej som man får. Det skulle vi kunna sammanfatta dagen med. Tack så mycket för att ni har lyssnat och ha en fortsatt fin dag.